Hei på jer, og velkommen til en ny video av Spiller med i Leksakskanalen. I dag har jeg her min spin-art-maker igjen av Crayola. Og jeg vil gjerne gjøre et nytt konsept. I dag skal jeg anvende de her hvite vakskritene som følger med. Man kan jo gjøre noen utord, altså rite på noen mønster, og fergen fastner da inntil der. Jeg har jo tur som det er, fortfarlig noen pappers skiver kvar. Jeg håper at ni ser min skiva her. Med hvit bot og hvit papper. Jeg ritar helt enkelt på her med kritan inifrån ut. Som ett snigelhus. Jag är så nyfiken hur det kommer att se ut sen. Så, en svänger ser man inget. Då kan vi börja. Jag hämtar ut plattan. Och sätter fast det här pappret. Just det, och såklart tänker jag på att jag har stilat med vaxkrytan uppåt. Så vikar jag in här på baksidan. Jag sätter tillbaka plattan. Har den snurra? Det är bra. Ja, då börjar jag med röd. Jag tror jag gjorde det förra gången också faktiskt. Det ser riktigt spännande ut. Just här, även om sen vaxkritan är. Det här runnit också väldigt fint utåt. Mot kanten. Men jag vänder på maskin. Det är så mycket lättare om man kan använda knappen med vänstra handen. Det ser lite annorlunda ut än förra gången tycker jag. Jag fortsätter med blåa färgen tror jag. Ja, det ser fint ut verkligen. Jag tror att just det är vaxkritorna, att vaxkritan på något sätt ändrar riktning på färgen tror jag. Påverkar det i alla fall. Jag tror jag har lite mer färg på det, rätt så mycket vit fortfarande. Jag tror inte att jag ska använda gul idag, bara två färger. Oj, det blev riktigt fint ju. Alltså just det här med
de vita linjerna som jag ritade först med vaxkritan. Det blev en riktigt häftig effekt faktiskt. Och även den blå och röda färgen, hur de blandas och sprids här på pappret. Riktigt fint tycker jag. Vi tar fram det som jag gjorde sist. Och då får vi jämföra. Jag gillar ju verkligen titta om ni ser det, att färgerna, trots att de har torkat, så glänser de fortfarande. Alltså glänsande färger. Och då får vi se hur... jag gillar faktiskt den här med där jag använder kritan. Vaxkritan mycket mer. Finare effekter. Jag fick precis några andra idéer som jag ska testa nästa gång i alla fall. Alltså om ni vill se flera videos där jag testar lite, så jag tycker det är roligt här. Då får ni gärna skriva det i kommentarerna helt enkelt. Just det. Tycker ni att den här finare där jag använder just vaxkritan, eller här min första bild? Det var ju min första bild, alltså den är inte lika fin tycker jag, men alltså det var ett försök, det var första försöket, så det är väl okej att det inte var lika bra. Ja, i alla fall, om ni gillade min video, ge mig gärna en tumme upp. Prenumerera på vår kanal så ses vi igen, hejdå!